Lisa. Kom bara för jag säger tack för det. Ja, tack. Efter matforskarrummet. Ja, det är det faktiskt. Lys faktiskt också när jag åker. Du klarade gott det där. Ja, gör det. Självvanligt, det görs faktiskt allt. Helt du är klar till att lägga ner? Ta borde du, ett lat halvtid. Du ska bara minnas till andra ordentligt så som... Gott sitt. Okej? Så, höjrast. Du, har du några planer ikväll? Nej, inte några särskilt. Oj. Ja, föringar det där. Okej. Till lucka. Tack. Ja, men så ska jag få det från några balle. Nej, det är alldeles. Okej. Kvoi. Mamma är Danmark, Barbara Sky och jag hade vi kunnat köra med du innan. Okej. Kvart faller det. Spirit. Så kan du göra mig en tjänste? Ja, vad ska du göra? Jag tog utla en film, han kör med ikväll. Jag kan köpa popcorn och sånt. Så får jag minst alla i omkring för en gång. Jo, okej. Ta, kan det gått? Det blir inte stockt. Det här... Kan du hotla att jag här kom in? Jag kör film eller? Ja. Ganska. Det är hajpasta. Klocka den man. Ja, han för helvete görs det. Det är festdøgn. Man måste säga att du är össamad. Så det är gärna festdøgn. Så du är inte av blev josare. Så det är twinfest. Ja, han sätter pris på att några som huxar om mig. Men jag har inte hotlat ball akkurat nu. Så tack för det, men jag har alltid bäst hvis du bara först. Men jag har inte med lockon. Du är inte just med att det Burger King. Okej, men då gör jag. Du är det en cheeseburger? Ja, Paul. Det är cheeseburger. Nice. Helvete är du. Vad är det så? Så gammalt. Vart är jag? Jag är inte svaret. Ja, men jag kör ju just annat. Kom. Alltså seriöst, jag har ju kört just annat. Hurra! Okej, jag ska köra bättre. Can you hear the drums, Fernando?
det är rätta. Ska jag har haft känslan i mig. I hjärtat mig. Alltså som en fotboll. Som alltså, som inte kommer att någon. Och du vill ju ha det. Johan, har kraft. Det är kraft är med touchen för att sitta vitte. Jag vill inte vara damanchatta. Jag kan inte täta va? Men I love you. Åh, herregud alltså. Är det han? Kväll. Är du stål, Janna? Det är han inte. Nej. Jag kom för möten. Du kan kälska. Han är bössor. Han får höjtas då. Jag såg inte fjärsnas tjänstvilsen här. Han är backbors indianare. Jag kom som Johan är... Sivian, du är bössor. Johan, vi kan gott lösa det här på inte fler lemar. Svara. Att äti håller sig här. Halt till attor. Sivian, att du är böss. Hej. Mamma vet. Det är inte så. Sivian, att du är böss. Ska jag skjuta att jag där och skvita ner i käften. Är det bussen? Är det bussen? Är det bussen? Gott. Så är det på plats. Men är det så färre? Mamma har rätt sitt alla så bye. Tack för möten. Allt det bästa för henne. Jag kom jätte på den här vägen. Okej, mamma. Ja, gör den där lucka så väljer. Jag tror det var. Tack plan. Ja, sluta. Ja. Så mycket den? Jag är det till. Ja. Vi tar oss bra. Jag vet inte. Kraftbuss.